Det här är Apex Burger i Uppsala. En nyöppnad foodtruck som så många har tipsat om. Alltså har jag blivit överröst med meddelanden om att du måste testa Apex. Och så tänkte jag så här, okej okay, vi låter det gå ett tag, låter dem bli varma i kläderna, och dit och testar. Och, eh, Alltså den ligger i ett område där jag har jobbat tidigare. Jag vet att det är ganska ont om liksom bra lunchställen här, eller man tröttnar ganska fort på dem. Och så här. Det är smidigt, man kan parkera bakom, det finns några parkeringsplatser. Och han som har den är svintrevlig. Alltså man möts med den här liksom glädjen och någon som är lite passionerad i det de står och gör. och Det är så himla mysigt. Jag kunde förstås inte filma där för han har en hel del människor där och äh, jag vet det blir bara cringeigt att stå där med en kamera och tro att man är någonting ungefär. På menyn finns det ett olika burgare. När jag hämtade maten berättade han om att de har en som är en, en 200-grammare som är hans variant av Big Mac. De har en som är en, en gäst som jag stod och snackade med och tipsade om med bacon och stekt ägg. Det låter helt galet gott, det måste vi testa nästa gång. Och han har lite olika varianter, det verkar skitnice. Prislappen för en burgare med fries och en cola plus en extra cheddardressing landade på 139 spänn. Då kostade cheddardressingen 10 spänn. Alltså kom igen, 10 spänn bara för en extra dipp? Jag tycker att man kan ta 15. Min inställning är så här, de måste ju pengar annars kan de inte stå och göra det här. Och jag fattar att McDonalds kan stå och sälja en grej för 80 spänn och ändå får gå runt därför att de har Helt andra möjligheter till billigare inköp och det finns liksom, ja men man fattar ju själv, de har liksom de här storkundsfördelarna. Eh, han har mycket mindre volymer han köper in. Köttet är från Andersson och Tillman som är ett slakteri här i Uppsala. Så det är svenskt Uppsala kött han använder. Det är ju helt awesome och det borde ju premieras ännu mer därför att många gånger så köper man inte fan vet jag, man köper jättebra kött från andra leverantörer. Det är också kanon. Men just det här, det finns en kärlek till det lokala här. Och det tycker jag är häftigt, att man orkar göra en sån direkt. plus mm. Pluspoäng för att Friesen har fått några drag med pepparkvarnen. Det var det han gjorde precis innan han levererade ut den här. Det gillar vi! och fy fan vad gott. å förlåt. och fy sjutton vad gott. Peppar på fries är ju så underskattat. Älskar att han gör det. Snacka om att det är så en enkel grej men som fler borde ta över. Ta efter. Bra fries, de är frasiga, de har skalet kvar på. Jättebra yta, jättegoda. Iskall till, tack för det. Åh vad gott. Dippen. Mmm, gott. Inte för fet, lite syra, bra smak. Mm, tack för det. Burgare moment of truth. Nu är ju den här exceptionellt fin. Ja, jag är medveten om att han kände igen mig. Vi stod och snackade lite. Det är klart att han skulle då inte leverera ut en burgare han inte var helt nöjd med. Kommer alla burgare att se ut så här? Jag har inte skäl att anta annat. Man vet ju också att när han gör de här så kan han lägga lite mer tid på dem. Än vad man till gör i en McDonalds eller så. Han har ju förstås en annan dedikering till det han håller på med vilket gör att men liksom, han bryr sig mer om den slutprodukten som levereras ut till kunden. Och det gör ju att majoriteten kommer att vara mycket snyggare än det du får när du köper i ett vanligt snabbmatställe. Det är så det ska vara, det är det man förväntar sig. Kan vi bara ta en sekund och titta på den här hur himla fin den är. Alltså, sallad, rödlök, du har kött, du har började. Magnifik stekgryta på den här. Alltså. Helvete vad fin den var! Börjarbrödet kommer ifrån Uppsala bolag, en Uppsala bageri, Som gör jättemycket bröd till många olika hamburgerställen. De är jätteduktiga. Jag tror att det här är ett potato-bun, men jag är inte säker. Det kan vara en brioche. Jag, jag vet faktiskt inte om jag ska vara ärlig. Den spelar roll. Den är fluffig. Den håller ihop. Mycket bra. Mm. Gud, det går att bli religiös för mindre. Min Jätte, jättegott kött. Köttet är lite grovmalet. Jag har jag jättemycket mat runt munnen? Köttet är lite grovmalet. Det är väldigt saftigt. Det har en jättebra stekyta. Det är lagom salta. Väldigt, väldigt bra smak. Väldigt bra smak i det. Det är mycket köttsmak. Jag gillar också att det är lagom med sås. Det är inte snålt med sås. Men det är heller inte så att det rinner åt alla håll. Så att man inte kan äta den här i bilen. Den är liksom kontrollerad. Och Det tycker jag är jätteviktigt för man vill ju kunna äta den så här utan att det ska liksom bara bli förstört åt alla håll. Det är en, det är en oerhört god hamburgare. Oj! Kaeli jag stod och snackade med medan jag väntade på maten. Vi pratade just om det där att han, med liksom, utbudet av foodtrucks i Uppsala har växt på sistone. Det har kommit väldigt många bra. Vi har ju haft en del som har varit svinbra. Jag menar när Dylans drog igång för många år sedan och hade sin foodtruck i Librobäck så var ju det du vet, folk vallfärdade och när American Steakhouse Burger, så ja, den testade jag ju. Det finns en video på den. När de hade sin foodtruck så var det också som att man, man höll på att svimma för att det var så himla bra. Den här är ju precis så bra som de var när de var på topp. Den här var helt galen. Om jag skulle köka burgare med min amerikanska svärfar någonstans, då skulle det vara här. Det är som en kombination utav den slafsiga New York gatumaten man drömmer om. Och en jäkligt liksom snitsig hamburgare som någon har lagt lite extra tid på. Den har en väldigt så här trevlig eftersmak med lite lite hetta. Och jag tror att det är från deras dressing som de har på. Den är... bara så att man känner att det finns lite någon form av litet bite sådär. Det är väldigt väldigt bra. Det tog 16 minuter att få maten. Då var det fyra personer före mig i kön. Det är ingenting att snacka om. Jag förstår att väntetiderna på sådana här ställen som alltså alltid varierar beroende på hur mycket folk det är. Ehm. Ett tips är att vi har fått ta ett kort med eh, QR-koden till Då kan man, Om man jobbar i närheten så kan man liksom förbeställa, betala och sen så får man en notifiering när det är klart. Det är ju klockrent. För den som tycker att du är alltid så himla positiv, allt du äter är alltid det godaste du ätit. Typ För en och en halv vecka sedan var jag testade en hamburgare i Stockholm. Ah, inte särskilt nöjd. Hamburgarna var ah, sådär. Det är lite hypat. Men ah, jag vet inte. Jag var inte speciellt upphetsad. Så att, då lägger jag inte ut det för jag känner att så här, det kanske bara är jag. Om alla andra verkar tycka att det är gott, då kanske bara jag som tycker att det är dåligt. Kanske är det är med servicen en Då behöver vi inte hänga ut dem. Vi lyfter de ställena som är bra istället. Istället vi inte gör en grej av de som är dåliga. det är skillnad från typ dåliga varor i butikerna. För där kan man få raljera lite ibland. Alltså slutbetyg här. Herregud så gott det var. Vilken god ja Vil oh, super nice För mig räcker det med en enkel 90 gram. Men det är ju enkelt att beställa en dubbel om man hellre vill ha det. Och friesen var jättegoda. Alltså pluset för peppan. Gud vad gott det blev. Det här var hit. Tusen tack alla ni som har tipsat om det. Har ni förslag på fler ställen jag borde du åka till? Skriv jättegärna en kommentar. Jag älskar att testa foodtrucks. Mindre ställen som är lite halvokända. Och om du bor i typ en 10 mils radie. Pallar dig hit och käka? Det var svinbra. Alltså gud vad glad jag blir. Tycker det var kul? att se fler tester utav foodtrucks? Tryck jättegärna på like. Och har du tips på fler ställen jag borde du prova? Tipsa! Det är tack vare era tips som jag kommer på och vart jag ska åka nästa gång. Nu ska jag bara packa. Imorgon åker vi till Norge, men mer om det, det tar vi sen. Ha det gott! Hej!